Wängberg, här kommer Lundgren, lyfter in bollen. Det är bra, det är riktigt farligt. Och bollen ligger i princip och dansar på mållinjen. Andersen vill ha tillbaka bollen, kan lyfta in bollen. Här kommer inspelet. Den går till vem då? Den går till lagkaptenen August Wängberg. Det här i slutet. Kommer att ha en 4-5 minuters stopptid. Ska vi se, här kommer skott utifrån. Som är farligt! Och som är tätt utanför. Ja du, det där var inte långt borta. När inhopparen Filip Gustafsson skjuter i burgaven. Ja, det är ju superfarligt. Många matcher och nu vill man absolut inte släppa in något mål i slutet av en match. Här kommer det bli ett farligt läge med bollen undan. I sista stund. Elias Lindell, ingen gejsare fick träff på bollen här. Det blev ju väldigt tilltrasslat. Lundgren, fin boll mot Friday. Som får den här möjligheten. Richard Friday med vänstern, skjuter! Ja. Var ju under en period i Örebro Sportklubb, men lyckades inte där. Men har gjort det betydligt bättre i Gais. Kommer in spelet. Ja, det är ett superläge för Chisom Chikachidi. Som är mycket nära på att få göra sitt första mål i Superettan. Men nickar bollen över. Det är ju matchens klart bästa mål.